En man i öppen båt på väg att hämta i land fångsten. Det är faktiskt så här det som fortfarande sysslar med fiske tror att det framtida åländska yrkesfisket kommer att se ut. Men är inte det här bakåtsträvande? Eller? Nej, för ålänningar är det definitivt inte det, även om det till synes kan ses som ett kliv 30-40 år tillbaka i tiden. Här på öriket tolkar man utvecklingen snarare som ett steg tillbaka mot rötterna, det vill säga kustfisket. För på 1970- och 80-talet, i likhet med så många andra, bytte även åländska kustfiskare ut sina små öppna skutor och styrde ut till havs bara för att vittna hur fångstkurvorna inom det storskaliga fisket snabbt vände neråt. Redan efter ett knappt sekel var fiskarna tillbaka i sina hemmavatten, men kunderna och den trygga lokala fiskmarknaden, det hade ersatts av en globaliserad marknad, stenhård konkurrens och massproducerade fiskprodukter. Och inte nog med det, havet, det var sig heller inte likt. Förutsättningarna för kustfiske har blivit mycket, mycket besvärligare de senaste 10 åren av diverse olika problem. Dels har vi ju selen. Och sen har vi ju ökad blås då, ökad andel biomassa i vattnet, alltså skit på den svenska. 45 mils nät har ju varit den absolut grunden för kustfiske. Tittar vi längre tillbaka också, så hade man ju mycket not förstås, men mycket ryskor här också. Men det försvann någon gång kanske på 50-60-talet härifrån. Det har nog funnits kvar till viss del, men yrkesfiske har nästan skett uteslutande med nät. I takt med att nätfisket efter arter som abborre, gös och sik blivit allt mer olönsamt har konsumenternas intresse plötsligt börjat öka. Man vill gärna ha inhemsk fisk, vilket var tvärt emot hur det var för kanske 10 år sedan. Då det inte var så hemskt intressant, utan var något man åt på sommaren och ibland tvingades äta på vintern också. Men nu är det ju ett attraktivt livsmedel. Och bestånderna är ju i bra skick, alltså de arter som vi kallar kustfiskarter, gädda, gös, abborre, sik. De här okvoterade arterna som vi kan reglera fiske själva på sig är ju i bra skick. Absolut, så fisken finns där. Men bekymret har ju varit till få tag i dem. För att det har tillkommit så mycket hinder för fiskarna. Så nu synar de åländska yrkesfiskarna efter fiskemetoder som bygger på det traditionella inom kustfisket, men som bättre motsvarar dagens krav. Åländska yrkesfiskare tror starkt på mångsyssleri, något man på Åland är vana vid, och istället för fiskeföretagare föredrar det tituleringen skärgårdsföretagare, där fisket förhoppningsvis spelar en stor roll. Men en sak verkar på Åland ingå i alla framtidsutsikter. Tiden man fiskar på att man måste bli mindre. Den klara utveckling som har skett senaste 10 åren, och det kommer att fortsätta. Man måste bli mycket effektivare när man fiskar, så man har större möjligheter och mer möjligheter att sätta energi på och försöka sälja den och göra något vettigt av den. Med pontonryssjans frammarsch som inleddes på allvar i början av 2000-talet har de åländska blickarna riktats allt mer mot traditionella kustfiskeredskap som till exempel ryssjorna. Ryssjorna och fällorna så har ju, de är ju passiva redskap, de liknar ju på det viset nät. Och det är därför vi har inriktats på dem, för det har passat in i det fiskemönster som har funnits här. Pontonryssjorna, eller push-up-ryssjorna som de också kallas, har så här långt på Åland testats enbart inom lax- och sikfisket. Satsar ganska mycket tid och pengar från Ålands håll på att försöka utveckla de här fällorna och passa för åländska förhållanden. För där har du en metod som dels är tidsmässigt effektiv, men också har andra fördelar när den är lätt arbetad. Men framförallt är dessa pontonfiskhus selsäkra, vilket är en grundförutsättning speciellt på Åland, där selstammen eventuellt är en av de tätaste i hela Östersjöområdet. I och med att push-upen fungerat utmärkt med lax vill fiskarna gå vidare. De potentiella andra fiskarter som Ålands fiskare RFs medlemmar kastat fram som speciellt intressanta är abborre och sik.